Jo, ha, hej! Hallå allesammans och välkomna till Linnéuniversitetet. Jag heter Johan Leitet och jag kommer att guida er lite här nu på förmiddagen och försöka få ut er på alla de aktiviteter som händer nu när ni är nya studenter. Det är kul att se att det är så många som har kommit hit. Det blir ett späckat program idag. Vi kommer att trycka i er information. Hälften kommer ni att glömma, har mer än hälften. Då kan det ju ändå vara bra att veta att för de allra flesta så finns allting inspelat. Det här spelas in till exempel och det kan vara bra att veta. Det står en liten kamera här framme och det är ju för att vi har distansstudenter som också följer detta live. Och sen spelas det här in också så ni kan titta på det i efterhand. Om det är någon detalj ni har missat eller någonting ni vill gå tillbaka till. Jag ska sänka min mick lite för det var värst vad hög den var, känner jag. Om den vaknar. Så, tror jag blir lite bättre kanske, eller? Ja, nu hör ni mig. Nu hör jag inte mig själv så himla mycket. Ni är många här, som sagt. Det är inte som så att ni går i samma klass allihopa, utan vi har en väldigt bred utbildningsskara här av IT-studenter. Förhoppningsvis är ni IT-studenter i alla fall, annars har ni kommit lite fel. Ni borde tillhöra någon av de här programmen. Det datavetenskapliga påbyggnadsutbildningen, interaktionsdesign. Vi kan köra lite handuppräckning faktiskt. Har vi några på den datavetenskapliga påbyggnadsutbildningen? Ja, det är Rosa som är själv på det. Har vi några interaktionsdesigners? Det misstänker jag att vi har ett gäng, va? Precis, ganska många. Har vi några mjukvarutekniker, högskoleingenjör? Ja, ni sitter utspridda lite så. Utveckling och drift av mjukvarusystem? Ja. Och webbprogrammerare? Ja, också ett stort gäng. Kul, välkomna allihopa. Om ni inte tillhör någon av de här så får ni väl smyga ut lite diskret kanske. När jag satt på ett sånt här upprop en gång i tiden, jag minns fortfarande den där dagen, för det var ju sådär, man satt och tittade på de som satt bredvid och så undrar man vad det där var för skumma typer och tänkte att ja. Sen visade det sig kanske 3-4 år senare att det där är ens bästa vänner som man kommer ha kontakt med resten av livet. Jag minns också att på den tiden så gick det att knata in på ett sånt här upprop och sen räckte man upp handen och sa jag har inte varit med på någon lista och sen så blev man antagen till utbildningen. Tyvärr fungerar det inte så längre. Vi kommer. Det är lite sådana saker, lite praktiska bitar vi ska gå igenom idag så att ni inte missar de här bitarna och inte liksom få ta plats på er utbildning. Jag har ett litet schema vi ska kika på. Som sagt, det är ungefär en timme vi ska köra här idag. Jag ska inte prata hela tiden utan vi har lite gäster som ska få göra lite inhopp här. Efter den här timmen så kommer vi att köra en liten rundvandring. Jag tror säkert vissa av er som har kanske på plats här som har varit med på nollningen har säkert fått titta runt på lokalerna. Men ni är många som kanske kommer första dagen idag. Och då ska ni också få se lite var vi håller till någonstans. Sen efter den här rundvandringen och det där 10:30, det skiljer sig lite åt vilken utbildning ni går, men ni får ett schema i slutet på exakt var ni ska befinna er. Men så kommer vi ha lite programaktiviteter här under förmiddagen och eftermiddagen där vi delar upp er i mindre grupper och går igenom mer programspecifikt innehållen i program och sådana här bitar. Efter den här programaktiviteten så bjuder vi på lunch. Det här är ju inte kanske någonting vi gör varje dag sådär, utan ni får nog räkna med att fixa er egen lunch resten av dagarna. Men just den här första dagen kan det vara lite trevligt att slippa tänka på det där. Så att Spik här framme kommer att se till att det arrangeras en liten lunch borta vid vårt kafeteria. Eftermiddagen sen, lite beroende på vilken utbildning, så fortsätter de här programintroduktionerna eller så kommer ni också ha vissa kursintroduktioner i de här första kurserna ni ska läsa. Men ni får ett komplett schema på det här i slutet. Linnéuniversitetet, ett relativt nytt universitet fast med lite äldre anor. Det här bildades ju 2010 när man slog ihop dåvarande Växjö universitet och Kalmar högskola. Och idag jobbar vi som en enhet, så vi har IT-utbildningar inom fakulteten för teknik, inte bara här i Kalmar utan också i Växjö. Och det gör att
Vissa av dem som pratar här idag, Bengt till exempel som kommer här nu, kommer från Växjö för att vi har personal som sitter på båda platserna. För er del så kommer det dock att innebära, kanske inte märka av det så mycket i undervisningen, utan ni kommer ju ha er undervisning här i Kalmar, ni kommer inte behöva åka till Växjö för undervisning. Utan ni har er undervisning i Kalmar och detsamma gäller då Växjö-studenterna. Däremot så kommer ni, speciellt när ni kommer upp lite i årskurserna, kanske ni som läser påbyggnadsutbildningen här i datavetenskap, så kommer man att märka att vissa av lärarna sitter i Växjö på de kurserna. Och då kanske det blir som så att föreläsningarna hålls i Växjö och så streamas de till Kalmar, så får man titta på dem i en sal här istället. Så lite mer så kommer ni nog märka av det. Om vi går in på de lite mer praktiska grejerna. Hand upp, hur många har skaffat sig ett studentkonto? Oj, vad bra. Det var fel fråga. Jag skulle fråga hur många som inte hade gjort det. De flesta verkar ha gjort det. Och det är ju någonting ni måste göra så fort som möjligt. Ni går in på LNUSC/nystudent om ni inte har gjort det, och så skapar ni det här kontot. Bland annat så får ni tillgång till mejl, men framförallt så gör det att ni kan kursregistrera er och terminsregistrera er på programmet, alltså tala om att ni vill studera här. Och det är viktigt att ni gör det någon gång under den här veckan. För att komma in i lokalerna så kommer ni också behöva ett passerkort. Det här gäller ju givetvis er på campus, inte så mycket er på distans. Men för er på campus så är det jätteviktigt att skaffa ett passerkort. Man går in på lnukortet.lnu.se, så följer man bara guiden där. Sen tar det några dagar innan det där kortet är färdigt, och sen kan man gå och hämta ut det kortet med hjälp av legitimation, tror jag. Det gör ju också att våra salar och sådär som ni behöver komma in i när ni har föreläsning kommer inte att stå öppna på det här sättet, utan de är stängda, och sen behöver ni kortet för att ta er in i salarna. Så det är jätteviktigt att ni fixar det så fort som möjligt, det här passerkortet. Nu första veckan sådär så brukar vi försöka ställa upp dörrarna lite med stolar och sådär så att ni har lätt att komma in ändå. Men sen kommer det att stängas åt lite mer. Det finns ju givetvis ett brandlarm, och det vill vi att ni respekterar. Det händer väl, nu tittar jag på spik här, att det där går ett par gånger om året. Har ju väl hänt de senaste åren i alla fall. Och det har ju varit skarpa lägen, men det har kanske oftast då varit att lite rökutveckling i vissa utrymmen och sådär. Men ni måste ta det på allvar. Så låter det, så sitter man inte och gör kvar klart sin laboration eller något sånt där, utan då bara tar man sig ut så fort det bara går. Och vi har vakter som kommer gå och kontrollera att alla tar sig ut så fort som möjligt. Sen finns det en återsamlingsplats. Det beror lite på var i byggnaden man befinner sig, så ta reda på det. Normalt sett, där ni har era lokaler, så är det på parkeringen utanför ni ska återsamlas. Kalmar Nyckel, där vi befinner oss, byggdes på 70-talet. Är man från Kalmar så kanske man kallar det här Teleskolan. Helt enkelt för att Televerket en gång i tiden hade utbildningar här ute. Bland annat på AXE-stationer och sådana här saker som var heta på 80-90-talet. Ni ser att Apple har varit här och kikat lite på hur man ska bygga. Den här runda byggnaden känner ni kanske igen därifrån. Vi befinner oss nu i den lite mindre runda här som är hotelldel. Men våra undervisningslokaler sen i den stora rundningen. Och där har inte bara IT-studenter hemma, utan vi har också ekonomistudenter. Vi har media, journalistik, turism, jag har säkert glömt några studenter. Men det finns ganska mycket i den här, så det är en blandning av studenter i byggnaden. Bra att veta är att den där ingången är väl den ni använder mest på baksidan. Det är egentligen mitt emot där vi befinner oss nu. På andra sidan så finns den där trappan in. Då kommer man in till kafeterian och sådär. Ni kommer att få se det när ni går rundvandringen sen. Rökning gör vi inte inne i mittendelen och inte inne i lokalerna såklart. Det finns 4 stycken anvisade platser för att röka, så att behöver man gå ut och röka så finns det 4 stycken platser som man går till. Och det är ju såklart för att personer med allergier ska slippa få rök när man tar sig in i lokalerna, för då kan man använda andra ingångar. Parkering också, det är en del av er som kör hit. Då kan det vara bra att veta att det finns en avgiftsbelagd parkering precis när man svänger in, det första man ser. Den blir det lite dyrt om ni ska stå på varje dag.
Det är den enda som är avgiftsbelagd. Resten här runt omkring, de blåa, är avgiftsfria. Så att där kan ni stå. Det kan vara bra att veta att eftersom det här är en konferensanläggning också, så vissa dagar så är det jättemycket folk här och det är helt tomt på parkeringsplatser för att det är någon konferens. Då kan man, ni ser den lite större blåa rutan där borta, man kan köra runt hela området, så finns det en grusparkering där borta. Där finns nästintill alltid plats. Var också tänk på att ställa er på anvisade parkeringsplatser. Här är parkeringsvakter hela tiden, så att chansar ni så kan jag nästan kan ni ge er på att ni kommer att få böter, så gör inte det. Se till att ni inte står på gräs och se till att ni står inom rutorna helt enkelt. De är ganska nitriska. Nu är det som så, här ute kommer inte vi att vara så länge till. I höst, eller till och med sen höst, vinter, så kommer vi att flytta. Och för er som är från Kalmar så vet ni säkert var vi ska flytta. Vi ska flytta ner till hamnen och till den nya universitetskajen där alla utbildningar i Kalmar kommer att samlas så småningom. Det är ett väldigt, väldigt stort byggnadsprojekt. Jag tror man började planera för det här, det är nog 8 år sedan som arbetet började dra igång på riktigt i och med att vi blev Linnéuniversitetet. Och man har byggt under flera år. Vi tillhör i princip de första som flyttade. Det har flyttat ett gäng här nu precis för en vecka sedan. Men det har varit mer en intern flytt. När vi flyttar i december så är det en av de större flyttarna som kommer att äga rum. Och det gör att er första termin här kommer att bli lite speciell. För vi kommer att behöva jobba runt det här med flytten lite. Vi kommer att ha några veckor innan jul där det kanske inte kommer att vara så mycket undervisning i sal, utan vi kommer kanske att jobba lite mer med inspelade föreläsningar och sådär. Lite mer självstudier precis runt flytten. Av den enkla anledningen att vi måste riva de här salarna och sen återuppbygga dem ner i hamnen. Belöningen får ni ju sen när vi kommer ner till de nya lokalerna. Vi har haft väldigt stort inflytande i hur de ska se ut för våra IT-utbildningar. Vilket gör att de är anpassade för precis den typ av undervisning som vi bedriver. Det kommer att bli riktigt bra där tror jag. Och ni kanske märker när vi är i de här lokalerna att vi är lite utspridda över våningsplan och sådär. Men när vi flyttar ner till hamnen så kommer vi allihop att befinna oss på samma våningsplan. Så alla IT-studenter är samlade på ett plan tillsammans med all personal och lärare där också. Så det kommer bli jättetrevligt. Men räkna med att i december så blir det lite speciella förutsättningar. Men vi kommer också kalla till ett stormöte som ni får ta del av, där vi går igenom exakt hur det här kommer att gå till och där ni kan ställa frågor kring det här också. Just det. Här är en bild som jag lånade av Skanska. Om man vill veta redan nu så den får jag prata så att, just det, ni är ingen som ser på distansen då, men om man tittar så är det här i hamnen i Kalmar. Vad sa du, Jakob? Bilden går ut. Ja, men vad bra. Om ni tittar på den här stora byggnaden som är rakt fram, det här är gamla Sjöbefälsskolan, eller gamla, det är bara för att den har funnits där ett tag. Men det är sjöbefälsutbildningarna i Kalmar, vi har ju en sådan utbildning. Och den här tillbyggnaden, den bruna här, hela den här översta våningen här kommer att vara vårt IT-plan då. Så att om ni går förbi hamnen och vill kika var vi ska vara någonstans, så är det den översta våningen ni ser där. Det har byggts väldigt, väldigt mycket lite längre bort här också, de har börjat flytta in nu. Och här kommer det att rivas i veckan och sen kommer det att byggas ett lite större hus här också. Så det händer väldigt, väldigt mycket här nere. I och med den här flytten så är det en sak som är jätteviktig. När ni går runt och tittar på möbler och sådana här saker, stolarna ni sitter på, borden, allting egentligen som finns i våra lokaler, så har de små klisterlappar. Vänligen, snälla, jättesnälla, låt dem där bara sitta. De här klisterlapparna identifierar var de här möblerna ska ta vägen, om de ska till återvinning eller de ska följa med oss ner, och i så fall vilket rum de ska in i och sådär. Så börjar ni gå och möblera om bland det här så kommer det att bli kaos på flyttdagen, så snälla låt dem där sitta. Terminstider. Det kan också vara bra att veta så att det är många som vill kunna planera lite med allt ifrån dagis till semester och sådana här saker. Då kan det vara bra att ha koll på terminstiderna. Höstterminen börjar idag. Och den pågår då. Hej Katarina, välkommen. Du kan slå dig ner här med.
Och den pågår fram till den 20 januari, så att höstterminen går alltså över jul och nyår. Så det är lite speciellt, den slutar inte i och med att vi får julafton. Vårterminen är den 21.1 till den 9.6. Så det kan vara bra redan nu att veta att den 9.6, efter det datumet, så kommer ni inte ha någon undervisning. Då är ni sommarlovsfria helt och hållet. Om ni vill planera semestrar och sådär. Sen inom akademin så brukar vi dela upp terminerna även i mindre delar som vi kallar läsperioder. Det betyder att en termin delar vi nästintill på mitten, och så har vi två stycken läsperioder. Vilket gör att vi får 4 läsperioder på ett år, och ni ser de exakta veckorna där. Värt att notera är att den första läsperioden nu är lite kortare, den är 9 veckor. Medan läsperiod 2 är 11 veckor. Jag misstänker att man har gjort det där för att kompensera lite för att jul och nyår och sådär skäl en hel del dagar i den andra perioden. Läsperioderna kan vara bra att känna till, för då har ni oftast 2 parallella kurser i en läsperiod. Så ni läser 2 kurser parallellt under en period, och sen när den perioden är slut så börjar 2 nya kurser. Sen finns det lite fall med kurser som går på helfart eller kurser som sträcker sig över perioder, men i normalfallet så läser ni 2 parallellt. Vi kommer också prata mycket om saker som poäng. Poängen är ju ganska viktiga. Ni ska ta ett visst antal poäng för att kunna ta er examen. Ni behöver ett visst antal poäng för att fortsätta få studiemedel och sådana här saker. Det här poängsystemet skiljer sig från om man har läst på gymnasiet till exempel. En normal kurs är 7,5 poäng, och det motsvarar då 200 timmar ungefär. Vilket gör att en poäng är 27 timmar. Så kan ni dela ner det där. Ni läser 1,5 poäng på normal arbetsvecka. Ni ser läsperioderna, hur de ligger här också. Värt att notera är att det står ju jul här. Och det är inte som så att ni har jullov 2 veckor eller något liknande. Utan det här är som ett normalt arbete egentligen. Röda dagar, givetvis respekterar vi röda dagar. Men i övrigt så jobbar man på i mellandagar och sådär. Det finns liksom inget jullov. Sen kan jag väl säga att för oss lärare så är vi kanske inte så intresserade att stoppa in ett par föreläsningar i mellandagarna. Sådär. Utan vi ser väl också till att ta det lite lugnt kanske över just jul och nyår. Så att räkna med att det kanske inte är så mycket schemalagda aktiviteter under den perioden. Utan det kanske är lite mer av eget arbete just under julen. Men vi har inget höstlov eller läslov. Vi har inget sportlov, inget påsklov, utan det rullar på. Sommarlovet finns ju däremot. Något som är viktigt nu, det är att ni registrerar er på de kurser som ni ska läsa. Jag sa det tidigare, det kan ni göra med hjälp av ett datorkonto. Ni ska alltid inför en ny termin registrera er på programmet och göra det. Nej, ska man inte det? Nej, men det är bara Katrin ska få reda ut det här. Jaha, okej. Okay. Men ni ska registrera er för kurser i alla fall. Ja. Ni ska registrera er på kurserna, ni ska tydligen inte registrera er på terminen, men Katrin ska få komma fram och presentera sig själv och förklara lite om det strax. När ni loggar in på LNUSF student så tror jag ni har ganska tydliga meddelanden att nu har er kurs öppnat för registrering, då klickar ni på den och så registrerar ni och säger att ni vill läsa den kursen. Det gör ni givetvis inte om ni inte ska läsa kursen. Det finns alltid specialfall bland er, ni kanske har läst vissa av kurserna tidigare. Eller läst något motsvarande och vill göra tillgodoräknande, sådana här saker som vi kommer återkomma till. Då ska ni inte registrera er, men ska ni läsa kursen så är det viktigt att ni registrerar er, annars vet inte vi att ni ska läsa den. Vi kan inte generera upp resurser till er, ni kan i slutändan inte få några poäng på den här kursen, och CSN kommer inte få reda på att ni läser någonting. Vad som är viktigt också, det är att ni ska söka era kurser. I och med att ni har sökt programmet så har ni också automatiskt nu blivit antagen på höstterminens kurser, så de behöver ni inte tänka på att söka. Däremot inför våren sen så kommer ni att behöva söka de kurserna senast ungefär den 15/10, och det där datumet kan skifta bak någon dag beroende på helg och så, men normalt sett så är det den 15 oktober som ni ska söka vårterminens kurser. Ni kommer få ut information tydligt där det står vilka kurser ni bör söka. Men det är samma sak där, att det kan vara att vissa har vissa specialanpassningar, och då får ni söka andra kurser än de som vi anvisar er.
Men ni kommer att få väldigt tydlig information om det här. Men tänk på att ni måste söka era kurser både till höst och vårtermin framöver. Oj. Vi drar på. Vi är ett antal programansvariga, alltså det är vi som ansvarar för programmet, dess kvalitet, innehåll, tar frågor kring programmet och organiserar programmet. Det är jag som är programansvarig för webbprogrammerarna samt den här påbyggnadsutbildningen i datavetenskap. Så har ni frågor kring den utbildningen så är det mig ni vänder er till. Sen har vi Megid Ferrati som från och med i höst är ansvarig för interaktionsdesignutbildningen. Morgan Rydbrink som sitter bredvid har varit i många år och kommer väl att stötta Megid lite här i övergången nu under hösten. Vi har den nya utbildningen mjukvaruteknik högskoleingenjör som vi har Johan Hagelbäck som är programansvarig för. Och vi har utveckling och drift av mjukvarusystem som Jakob Lindehoff som sitter och sköter kameran är ansvarig för. Och som ni kommer att träffa eftermiddag också. Ledningen på fakulteten, vi tillhör ju Linnéuniversitetet och Linnéuniversitetet har ett antal så kallade fakulteter. Fakulteten för teknik, där har vi alla teknikutbildningarna samlade. Och det är inte bara IT-utbildningar, det är byggnadsingenjör, maskinteknik, sjöfart, miljö och skog och trä. Och, ja, det finns väldigt många typer av utbildningar samlade under teknikparaplyet. Dekan, alltså den som är chef för fakulteten, det är Staffan Karius. Han sitter här hos oss på Kalmar Nyckel så han kommer ni kanske stöta på i korridorerna. Under Staffan så har vi då de här, eller under fakulteten så har vi institutioner. Vi har datavetenskap och medieteknik. Vi har informatik. Vi har och så maskin och bygg och alla de här också då. Som är lite mindre enheter. Och för datavetenskap och medieteknik så är det Jesper Andersson. Och för informatik så är det Patrik Brandt som är. Patrik Elm ska det vara nu för han har bytt namn sen jag körde denna presentationen sist. Så Patrik Elm ska det stå där och ingenting annat. Ni kanske inte kommer träffa på de här figurerna speciellt ofta. Men det kan vara bra att veta om vi skulle vara oöverens av någon anledning att ni inte kan prata med mig som programansvarig. Utan ni känner att ni måste gå ett steg till. Då är det lämpligt att vända sig till prefekterna i första hand. Och skulle det inte funka där heller, ja, då får man väl gå upp till Staffan. Men det är ganska ovanligt att man skulle behöva prata med Staffan. Kanske. Sen har vi administrativ personal som hjälper er och oss med allt som rör kursregistreringar och andra delar, IT-system, allting. Och då vill jag presentera Katrin. Kan du komma hit och reda ut det här med... registreringarna. För har ni problem med registreringar på något sätt så är det Katrin ni ska vända er till. Får du ha den också lite så. Hålla den bara. Har du den där. Ja. Mm. Hej, Katrin Bramåk-Svensson heter jag. Administratör för data-IT-utbildningarna i Kalmar. Jag gör allt möjligt. Framförallt det som händer innan ni faktiskt sitter i klassrummet och har era föreläsningar. Så registreringar, schema, ja, det är väl det som är det mest aktuella för er just nu. Strular registreringen, kurserna dyker inte upp. Ni kanske har varit antagna tidigare, läst vissa kurser innan. Ser det konstigt ut, hör av er till mig så ska jag se vad jag kan hjälpa till med. Vet ni inte vem ni ska vända er till så kan ni vända er till mig. Jag kan inte allt, men jag brukar veta vem man ska prata med om det behövs. Något mer? Registreringarna. Terminsregistrering skulle vara inte. Ja, nej, det var ja, just det. Så här. I höstas så fick vi ett nytt studieadministrativt system, LADOC. Och det här är första terminstarten som vi har det nya systemet, så vissa saker vet vi inte riktigt hur de fungerar. Men däremot så är kursregistrering det ni ska göra. Förr så hade vi terminsregistrering, men det gör man inte utan man registrerar sig på sina kurser. Och ni ska få upp kurserna för registrering på er studentwebb, så det bör vara tydligt. Men som sagt, är någonting konstigt,
hör av er. Registreringen är jätteviktig. Glöm inte den. Tackar. Jag sa ju det att jag är programansvarig. Det betyder att har ni frågor kring programmet så är ni jättevälkomna att prata med mig eller med Johan, med Gid eller Jakob beroende på vilket program ni läser. Men sen är det ju som så att många av er kommer från väldigt brokiga bakgrunder. Man kan ha studerat tidigare, man vill sy ihop sitt eget spår, man vill verkligen kanske sy ihop sin egen utbildning. Man kanske hamnar i lite problem att man inte klarar kurser och sådär och behöver hitta ett alternativt spår inom våra utbildningar. Då har vi hjälp av studievägledare och det är Bengt, så du ska få den här. Jag sätter den på rätt där så slipper du stå och hålla den. Så. Tack. Så får du bara inte springa iväg för då trillar den där. Nej, jag ska stå stilla. Jag får också säga välkomna till 3 fantastiska år som ni har framför er. Jag heter Bengt Persson och sitter för det mesta på mitt kontor i Växjö, men kommer till finnas i Kalmar en dag i veckan framöver. Jag kan inte säga vilken dag i veckan det blir, för det är lite grann beroende på att jag ska hämta barn på dagis och sådana där grejer. Jag är en hustru som jobbar ganska mycket. Men hur som helst, det här är ju första dagen för er på er akademiska bana och vi hoppas naturligtvis att vi ska kunna sparka ut er efter 3 år också. Men ibland blir det ju som så här att någonting händer. Det funkar inte riktigt som man hade tänkt sig. Det kör ihop sig, man missar på någon delkurs och så vidare och så vidare. Och då finns det en möjlighet att ni kan komma och prata med mig. Vi kan titta på möjligheten för att göra individuella studieplaner, hur ni ska nå ert mål framöver då. Hur ni ska komma ut härifrån med en examen då så att säga. Det som du och jag pratar om inne på mitt arbetsrum och mitt arbetsrum här i Kalmar fram till flytten, det är uppe bredvid Katrin. Det stannar mellan dig och mig. En annan sak som man som studievägledare jobbar ganska mycket med, det är ju det här med regelverk, behörighet och så vidare. Och det som styr väldigt mycket av den verksamhet som vi jobbar ut efter, det är högskoleförordningen. Ett exempel kan till exempel vara att om du har tenterat vid 2 tillfällen och tycker liksom att Johan inte förstår det jag skriver. Jag har kört på tentan vid 2 tillfällen, men Johan förstår inte vad jag skriver. Då har ni en möjlighet att ansöka om att byta examinator om nu Johan är examinator på den här delkursen. Det är ett sätt hur man då kan titta på det här regelverket. Bedömningar av behörigheter sysslar jag då också med. Sedan så kan det ju vara någon så att säga som känner att det här var lite tyngre än vad jag trodde att det skulle vara. Då har ni en möjlighet att ansöka om ett studieuppehåll. Och gör inte bara som så att ni drar som en avlöning och så skiter ni och kommer hit. Utan ansök om ett studieuppehåll istället. Så får vi titta på vilka motiv ni har för era studieuppehåll. Och det kan vara mycket som händer. En del också till det här när man gör individuella studieplaner. Det kan vara att det händer någonting hemma. Det funkar inte. Ni drabbas av någonting själva av egen sjukdom eller familjesjukdom. Katten dör eller någonting i den stilen. Och ni har svårt för att koncentrera på era studier. Kom då gärna och prata med mig så ska vi försöka fixa till det här. En viktig sak det är ju att ni planerar era studier. Det är skillnad att läsa på gymnasieskolan i förhållande till att läsa akademiska studier. Det går inte att börja 3 dagar innan och tro att man ska få in 600-700 sidor. Så starta i tid. Det handlar alltså om er studieteknik det här. Och inte sitta och försöka och trycka in en massa kvällen innan, för det funkar inte att sitta till klockan 1 på morgonen eller på natten och ha en tenta klockan 8. För det första så har ni sovit dåligt och ni är trötta när ni kommer till tentan och kan inte prestera. Klockan 4 på eftermiddagen ramlar poletten ner och ställer ni frågan varför skrev jag inte så här. Den typen av saker är oerhört viktiga. Och det jag skulle vilja avsluta med att säga egentligen det är köp litteraturen som står på litteraturlistan. Ladda inte ner den från Google eller YouTube eller var ni nu laddar ner den ifrån. För ni har inte en aning om vilken utgåva det är. Så köp litteraturen. Då kommer ni också till att lyckas med era studier. Det här är ett heltidsjobb. Johan nämnde 40 timmar tidigare. Och det är naturligtvis lite individuellt, men ja, cirka 40 timmar per vecka.
är det som ni får lägga på det här. En del mindre, andra mer. Och de dagar som ni inte har föreläsningar innebär inte att ni är lediga. Utan då ska man ägna sig åt litteraturen, bland annat. Sen måste ni göra något annat vid sidan om också. Det är också jätteviktigt, för annars så trivs man inte med sina studier. Och det kommer väl ni till berätta mycket om vilka olika typer av aktiviteter det finns. Ja. Okej, jag tror jag stoppar det så länge. Perfekt. Tack Bengt. Och jag fick, du kan stå kvar lite, för jag fick lite information bara att om man läser mjukvaruteknik som en ingenjörsutbildning, då kanske det inte är dig man ska vända sig till. Nej, då är det min kollega Tina Karlsson, som också sitter normalt sett då i Växjö. Men Tina finns också i Kalmar minst en dag i veckan, och då kommer hon till att hålla till nere på sjö i så fall. Vill ni få tag på mig, det glömde jag säga, vi är tre stycken med detta vackra namn, Bengt Persson, här på universitetet. Vill ni ha tag på mig på mail, så är det bengt.c.persson@lnu.se. Annars så hamnar det hos någon professor någon annanstans. Och det är lite tid på morgon, jag märker att jag glömmer saker och ting också. Om det finns någon i salen som har någon form av funktionsnedsättning, dyskalkyli, dyslexi eller någonting i den stilen, hör gärna av er till mig i så fall, alternativt till Katrin, va? Ja, eller Dan Fogby. Eller Dan Fogby, direkt. Så att ni får den hjälp ni har rätt att få. Stick inte huvudet i sanden och tro att vi inte ser er. Vi kanske inte ser er första terminen, men andra ser vi er definitivt. Så utnyttja det som du har rätt till. Tack. Ja, tack Bengt. Och där finns, det finns jättebra resurser att få. Det kan vara allt ifrån att man kan få längre tid på sig vid examinationstillfällen. Man kan få anteckningshjälp vid föreläsningar. Även om det är ganska ovanligt, eftersom alla våra föreläsningar spelas in, så har ni ju jättebra möjligheter att gå tillbaka och kanske titta på de här i lägre hastighet och sådär. Men det finns i vissa utbildningar där vi kanske inte gör inspelningar. Då kan det vara bra med till exempel anteckningshjälp. Och ni kan ju som sagt kontakta Bengt kring det, eller kontakta vår samordnare som är Dan Fogby. Ni hittar, om ni går in på lnu.se/funksam, så finns det en sammanställning vilka hjälpmedel och resurser som finns att tillgå där. Så behöver ni och känner att ni behöver någon form av hjälp, tveka inte att kontakta Dan i så fall. Ska backa tillbaka hit. Jag vill bara nämna, vi har IT-tekniker här. Det är ju som så, det är en ganska IT-tunga utbildningar ni läser. Vi har mycket teknik i salarna, kommer ni att märka att det finns lite uppsättningar med skärmar och sådär som ni kan koppla in er på. Skulle det vara strul med de där bitarna, så finns våra två IT-tekniker, Stefan och Staffan, uppe på samma våningsplan där alla andra lärare sitter och så här, som ni kan kontakta. Nu är det väl så att de här teknikerna börjar jobba mer och mer med våra laboratorier. System. Ni som läser utveckling och drift av mjukvaruteknik till exempel, ni får tillgång till molntjänster som ni kommer att jobba en hel del med, och då kommer framförallt Stefan också att hjälpa till med de här molntjänsterna och support kring det, så ni kommer nog träffa på Stefan en hel del. Jag tänkte vi ska ta in lite fler talare här också. Bengt var inne på det här, att ibland så kan det gå lite snett. Det kan vara skäl, alla möjliga personliga skäl och andra skäl som gör att det går så. Och då kan det vara tryggt att veta att vi har en studenthälsa som kan hjälpa till och stötta i de fallen. Så jag skulle vilja välkomna Britt-Marie från studenthälsan, som ska få berätta lite om er verksamhet. Då ska jag byta till din... Ska vi se vad vi hade den... Nej, då är det... Vad la jag den nu då? Den! Och sen ska vi göra så, och sen ska vi göra så. Så ska du få mygga upp dig. Men den där ska jag sätta den. Så kanske. Får du hålla den. Så, och så har du stickan där. Så. Och så får du se till om det är någon längst. Ja. Hej och välkomna. Jag heter Britt-Marie Larsson. Jag är en av de som jobbar på studenthälsan här i Kalmar. Och... jag tänker att jag hoppas det är många som känner så här spännande det ska bli. En resa där man vet vad målet är. Och en del känner kanske inte riktigt så, utan tänker fy, ska jag veta precis vad jag ska göra i 3 år? Jag tycker om att göra lite olika saker. Så samma bild ger ju samma olika upplevelser. Och det kommer alltid att hända någonting på resa.
Vad som kommer hända, det vet vi inte. En del saker klarar ni av på egen hand, ibland med någon annans, och ytterligare någon gång behöver man hjälp från någon mer professionell, och då kan vi vara en. Och det jag vill säga också, vänta inte för länge för att ni skäms för att ni har de här bekymren ni har. För att ju snabbare ni kan få hjälp, desto snabbare kommer ni på banan igen. Vi har en samtalsmottagning och den sitter i huset Falken. Känner ni till var den ligger? Vet ni var UB ligger? På samma innergård så ligger ett hus mitt emot, det är Falken. Och ni som är distansstudenter, ni kan ta kontakt med oss på telefon om ni vill ha hjälp med samtal. Vi kan ha en del samtal på telefon, eller så kan vi hjälpa er och hänvisa vart ni kan vända er. Vi har också hälsosamtal och livsstilsfrågor. Äter ni för mycket, dricker ni för mycket, tränar ni för mycket eller gör någonting annat för mycket, så kan ni höra av er. Och gör ni för lite av allt det här också, förutom dricka naturligtvis, om det är alkohol, så är ni också välkomna. Vi har kurser och grupper som jag kommer prata lite mer om. Det är kostnadsfritt och vi har naturligtvis tystnadsplikt. Och som sagt, vi sitter på Falken. Nej, du ser inte ni nästa bild. Nu så. Vad är det som då gör att studenter brukar höra av sig? De vanligaste anledningarna, det är stress. Oro, ångest och depression. Så är det så att ni har känt er lite nere mer än en vecka, så tycker jag att ni ska fundera på om ni ska ta kontakt med någon. Men man kan också söka för relationsproblem. Relationsproblem med sin partner. Relationsproblem med kurskamrater. Eller andra som gör att ni blir så upptagna av detta så att ni har svårt att läsa. Koncentrationsproblem. Studiemotivation. Och det här med dåligt självförtroende. Att inte tro att man kan klara av svårigheter. Det kan också vara en anledning. Om ni vill ta kontakt med oss, så är det enklaste är att mejla oss eller ringa. De allra flesta mejlar. Och nu gick det lite för fort. Och då är det så att om ni hör av er, så försöker vi ta kontakt med er inom ett dygn. Och att ni brukar få en tid inom en vecka. Det finns veckor där det kan dröja 2 veckor. Men tar ni kontakt med en vårdcentral, så tar det 3 månader innan ni får en tid. Så, och vi har öppen mottagning som man kan droppa in om man tycker att det är svårt det här med att boka tid. Vi har kurser och grupper. En av de viktigaste grupperna just för er som sitter här idag, det är våga tala. Av den anledningen att jag vet att det sitter nästan i varje sån här grupp någon som funderar på att hoppa av utbildningen. För de tänker, om vi får muntliga presentationer, det kommer inte jag paddla, så det är lika bra att jag slutar. Gör inte det. För vi har alltså en våga tala-kurs för de som har extremt svårighet med att prata inför grupp. Och vill man inte gå i den gruppen, så finns det individuell hjälp också. Och sen har vi Så lyckas du med mina studier. Det är en föreläsningsserie som börjar här den 18 september. Jag kommer prata mer om det. Men det är ett antal föreläsningar som ska hjälpa er som nya studenter att lära er hur ni ska läsa akademiskt. Vi har yoga. Gratis. Ett sätt att kunna slappna av och få stresshantering. Vi har också stresshantering i form av mindfulness. Vi har en träningsgrupp som träffas 7 på morgonen 2 gånger i veckan. Och gör övningar utomhus mellan 7 och 8. Det är ett väldigt bra sätt att lära känna studenter på andra utbildningar, för man jobbar ofta 2 och 2 när man gör de här övningarna.
Och så har en uppskjuta grupp, det blir ju lite fel, det är ju raka motsatsen. Men ni som har bekymmer med att skjuta upp saker, om ni har bekymmer så till den graden, så det blir inte mycket gjort. Och har ni haft de bekymren tidigare och tänker, nej, det är nog risk att jag kommer fortsätta på det här viset. Så har vi en grupp som träffas en gång i veckan. Och jag har kört den en termin nu och jag har frågat studenterna, vad är det som de tycker har varit bra med den? Och det är att man hjälper varandra. Man hjälper varandra vad man ska göra för uppgifter nästa vecka. Och det är en kamrat som ringer upp och hör att man har börjat att göra sin uppgift. För att vara med i gruppen, det är lite strängt, så måste man komma i tid, man måste ha gjort uppgifter, man måste ha ringt sin kompis. För annars får man inte fortsätta. Så det är lite grann att ha små korta deadlines. Och är det så, för er som är distansstudenter, att ni också har de bekymren och känner att men den gruppen skulle jag också vilja gå, så har vi tänkt att försöka ha på teknik en grupp för er på distans som går distans, så att jag är ledare och att vi löser det lite praktiskt framöver. Så hör av er till mig om ni är intresserade. Och för de som tycker att när jag vill skaffa min information och min hjälp själv, så finns det en del på vår hemsida med självhjälp. Vi har också en kurs för att bli första hjälpare för psykisk ohälsa. Och den vänder sig till alla studenter, och den anledningen att de flesta som tar sitt liv har aldrig sökt hjälp. Utan det är vanliga medmänniskor som är de första som har kontakt. Och för att bli lite mer, veta lite mer hur man gör, så är den här, finns den här utbildningen. Ska vi se, nu ska vi se om det funkar. Och att gå in. Nu ska vi se på vår hemsida, ska vi se vad som händer. Ibland kan vi inte komma upp på bild här, men vi... Jo, nej, kanske inte. Ja, nu fick jag logga in. Men det kan jag. Ja, nu ser vi bara, men nu ser jag inte den här. Nej. Ja. Så jag kan navigera den. Ja. Jag skulle vilja att vi scrollar ner. Alltså, vi kan bara skriva studenthälsan som sökord om ni vill hitta oss. Men du kan ta på personal. Plusset där ska man klicka på då. Det är jag och Gunilla som i första hand har samtalen, och det är Maria som har vågat tala kursen, så det är henne ni anmäler till om ni vill gå våga tala. Så kan vi gå tillbaka. Till presentationen? Nej, utan vi kan klicka dra lite ner. Ja. Ja. Minus. Ja, fortsätt ner. Det här är aktiviteter, och sen har vi det här hälsa och välbefinnande där ni kan hitta lite självhjälp, och sen finns det också information om ni blir sjuka. Nu kan vi klicka tillbaka. Mm. Men nu är det likadant på nästa grej. Nu kommer den här så lyckas du med mina studier. Ja, just det. Nu går vi till den. Ska jag ta upp den direkt? Ja. Och när det gäller så lyckas du med dina studier, så är ju de också på campus. Det finns två stycken kortare föreläsningar på webben för er distansare. Och tänker ni att ni skulle vilja ha lite hjälp med studieteknik, så finns det, om ni skriver studieteknik och tittar bland annat på, så finns det universitet som har sådana föreläsningar, så kan ni titta på deras föreläsning istället. Mm, så går du, får du klicka ett, så går du upp igen. Mm, ska jag bara hitta vad du ska kan ta. För då står det anmäl dig. Man måste läsa mer där. Man måste anmäla sig till de här föreläsningarna, men gör så att ni inte bara anmäler utan går faktiskt dit också. Det är akademiskt skrivande, det är digitala verktyg som underlättar, man kan jobba med samarbete, men det jobbar ni en del med ändå kanske. Muntlig framställan, sluta skjuta upp, stresshantering. Här i Kalmar så är det stress management som gäller. Den föreläsning på engelska, men alla är välkomna. Ja. Under 2 veckor så är det alldeles fullt med såna här föreläsningar. Så ge er chansen att
få bästa möjliga förutsättningar. Då går vi till nästa. Då ska det bara köra. Då klickar jag på. Oj, jag tappar jag. Ja, vi på Studenthälsan vill ju förutom att ni ska må bra, att ni också ska ha bra sexuell hälsa. Så därför så kan man få hämta lite kondomer i vårat väntrum. Men man kan inte hämta en årsförbrukning, utan det är att testa lite nya sorter. Det finns också en studentförening som heter P6, har ni träffat på dem? De är ute och delar ut kondomer på studentaktiviteter. Det är en förening som alla studenter kan gå med i. Om ni blir sjuka. Hör gärna av er till 1177 och rådgör med dem om ni ska söka vård eller om det är någonting ni kan lösa på egen hand. Ni behöver, om ni inte är skrivna här i Kalmar, så kan ni ha kvar er vårdsamtal hemma om ni tycker att av någon anledning att ni gärna vill det. Men annars, skriv er här så underlättar det. För är ni inte skrivna här så kan ni bara få akut sjukvård. Och det är det olika vårdcentraler varje vecka. Så då räknas ni som turister. Går ni till vårdcentral och så är det så att ni inte har fått, eller tänker gå till vårdcentral för ni har något bekymmer, men pengarna är slut. Så tänk på det att ni betalar aldrig direkt utan ni får en räkning. Så ni har en månad på er att betala. Sen är tre saker som jag vill att ni ska minnas lite extra. Och det är så att om ni blir sjuka, sjukskriv er. Och friskskriv er när ni blir friska. Är det bara någon förkylning på några dagar så har det inte någon betydelse. Men om det här drar ut på tiden så att ni blir sjuka mer än en månad. Om ni skulle bli sjuka en och en halv månad så är det så att efter en månad så behöver inte ni betala tillbaka er studieskuld för ni får fortsätta studiemedel när ni är sjukskrivna precis som ni studerar. Men är ni sjukskrivna en längre tid så skrivs studiemedlen av och reglerna på sikt kommer att ändras så att det kommer att bli lite förmånligare, men så här är det just idag. Man kan inte sjukskriva sig retroaktivt. Och detta har ju betydelse både för ert studiemedel men också för att CSN, när de ska bedöma er, ser de att ni har varit sjukskrivna så drar de av den tiden. För att då har inte ni något krav på att ni ska ha presterat någonting. Så då kan ni ha ett lägre krav på hur många poäng ni ska ha för att kunna få fortsätta studiemedel. Det är det ena. Det andra är så att om ni blir sjukskrivna så måste man ha ett läkarintyg efter 2 veckor. Och så måste Försäkringskassan godkänna det här läkarintyget. Och skulle ni bli sjukskrivna så är läkarna lite dåliga på det här med regler för studenter. Och om de säger så här, ja, jag sjukskriver er på halvtid. Så är det så att om man är halvt sjukskriven så får man halvt studiemedel. Är man helt sjukskriven får man helt studiemedel. Läser man helt så får man helt studiemedel. Det är ju lite konstiga regler. Men så är det. De flesta av er kanske inte har möjlighet att leva på ett halvt studiemedel. Så säg då att nej, det går inte. Och att de gärna får ta kontakt med mig. Om de säger nej, jag vill inte sjukskriva det på mer än halvt. Och ni får gärna ta kontakt med mig. För om ni tycker att de här reglerna är väldigt konstiga. Att ni inte förstod vad jag sa. För ni har kanske inte något behov av det just nu. Sen har alla sökt studiemedel för 2 terminer. Bra, även ni på distans. För det är så att CSN gör en bedömning efter den tiden ni har sökt. Har ni sökt för 2 terminer så efter 2 terminer så gör de en bedömning. Har ni klarat tillräckligt med poäng? Och då ska ni ju klara ungefär 75% av kurserna. Har man aldrig läst på universitetet tidigare så är det 62,5%. Men läser man bara en termin så gör de den bedömningen efter en termin. Och det tredje, hur det kommer gå med era studier här har inte med
hur det har gått tidigare, utan det har att göra med hur ni kommer att hantera motgångar. Så öva er på att bli lite mer, att kunna hantera motgångar lite bättre. Är ni någon sån som ber lätt om hjälp, se om ni kan jobba en lite längre stund utan hjälp och se vad som händer. Ni som försöker lösa allting själv, be lite snabbare om hjälp. Men använd många olika sätt att hantera de här motgångarna. Och tänk på, ni har säkert någon hobby där ni kan jobba på, fast det kanske strublar en hel del. Fundera på hur brukar ni göra i de sammanhangen så att ni inte ger upp utan ni hittar något sätt att komma vidare. Så kan man gilla oss på Facebook. Jag är egentligen emot Facebook, men vi lägger ut alla våra kurser och grupper. Vi lägger ut TED Talks, vi lägger ut andra saker, tankar för dagen, lite så. Så vill man ha lite påfyllning så kan det vara ett bra sätt att gå in där. Och är det så att ni är intresserade av den här prokrastineringsgruppen så tar ni kontakt med mig, Britt-Marie Larsson. Det var allt för mig och lycka till! Tack! Och då ska vi micka om lite. Så, och så tar jag den. Tack för det. Så. Madeleine var fram och påminde mig om en sak som jag glömde bort, så det var jättebra. När det kommer till att studera med funktionshinder så är det som så att en viktig hjälp för personer med funktionshinder kan vara något som kallas mentorer. Att man får en mentor, kanske en klasskamrat som hjälper en med vissa, kan vara att strukturera upp studierna, anteckningshjälp och de här bitarna som jag pratade om tidigare. Och det gör ju att vi är i stort behov av mentorer. Så känner man att man skulle jättegärna vilja hjälpa till och lägga några timmar i veckan på att hjälpa en studiekamrat, så får ni jättegärna höra av er till Dan Fogby och säga att ni är intresserade av att vara mentor. Jag kommer se till att i Slack, som jag tror att alla här kommer att använda sig av mest intill, Morgan Medjid kanske skickar ut på mail, så kommer ni att få information kring just mentorskapet också. Utskicka till er så att ni vet vad ni ska höra av er. Vi har fler talare på gång, men jag ska bara ta och sticka emellan med lite information. Vi drar nog över några minuter eftersom det strulade i början. Bara kort, så kan man säga att oavsett vilken utbildning ni läser så finns utbildningsmaterialet samlat i form av resurser på olika lärplattformar. Det är en lite spretig miljö precis i början. Ni kommer att reda ut det där ganska så fort. Vi är i en liten övergång. Många av er kommer att använda ett system som heter CoursePress som vi själva har utvecklat. Det börjar få några år på nacken och tanken är att under det här året så kommer vi att börja migrera över till den centrala lösningen som är MyMoodle eller Moodle, som är en annan lärplattform. Normalt sett så ställer det inte till så mycket, för så länge ni går in på LNU.se/student så får ni upp länkar till kurswebbplatser och de bitarna inne på LNU.se/student. Så att, men det kan vara bra att veta att det finns lite olika. Ibland pratar man om Moodle, ibland pratar man om CoursePress. En viktig del som, det ska vara spännande att se, hand upp. Hur många har varit med på introduktionen som Speak har haft här föregående vecka? Ja, men det är ungefär hälften. Madeleine ska få komma fram och presentera lite här strax om Speaks verksamhet som är studentföreningen som är kopplat till er som läser IT-utbildningarna i Kalmar. Men ni som inte har varit med då, under den här första veckan så finns det jättebra möjlighet för er att hoppa på här nu denna veckan. Och jag kan varmt rekommendera att ni gör det. Jag vet av erfarenhet att många har en dålig bild av introduktioner eller det man kanske kallar nollning ibland från gymnasietiden. Och då ska ni veta att det jobbas på ett helt annat sätt inom universitetet med den här typen av introduktioner. Så att det är ett riktigt bra och schysst program. Där de som är med och hjälper till har gått diverse utbildningar också inom universitetet för att genomföra det här på ett jättebra sätt. Så Madeleine, välkommen att presentera lite vad ni gör denna veckan.
Och då ska du få, nu ska vi se. Jag har ingen röst kvar, så jag läser. Den micken får du prata i och sen får du fästa den också så att du hörs på distans. Ja. Okej, ja, vi är då från Spik. Jag heter Madeleine och är ordförande hos oss. Spik är er studentförening och vi är här för att ni ska ha så bra studiegång som möjligt. Ni har hört jättemånga namn på vart ni kan vända er på hur många personaler som helst. Men det ni kan veta är att ni kan alltid vända oss till oss i Spik så kommer vi kunna navigera er vidare vart ni ska ta vägen bland all personal om ni har något problem. Vi har också introduktionen som vi har hållit på en vecka. Och denna veckan kommer det vara lite lugnare eftersom många av er kommer börja skolan. Vi kommer ha båtrace idag mot de andra föreningarna som också är ett nyktert event. Och vi kommer samlas på max 16.30 och alla är jättevälkomna och hoppa in vare sig man har varit med eller inte. Vi kommer gå förbi vårt kontor där nere sen under rundvandringen och vi kommer att, eller det är alltid öppet där mellan 12 och 1 så man kan käka lunch eller komma in och snacka. Köper man ett medlemskap hos oss så kommer man kunna få vara med på alla event, kommer kunna få rabatterade priser. Vi har kaffetisdag, vi bjuder alla medlemmar på kaffe. Det finns pluggtisdagar på kvällarna. Då sitter vi alla gemensamt och pluggar. Det här är nytt för i år så vi hoppas på att det ska bli bra. Men vi kommer vara tvåer och treer som hjälper till er nya studenter. Och det kommer börja nästa tisdag. Och då allt från akademiska till programmerande. Och det kommer också gå att få hjälp via distans som vi har lagt ut på... Ja, du la ut det. Du hjälpte oss lägga ut det. Ja. Så ni kommer kunna hitta information om hur ni ska kunna ta kontakt och vilka tider som gäller där. Jag vet inte, har vi något mer? Nej. Nej. Är det något ni undrar så får ni hojta sen. Oj, nu ska inte jag gå iväg. Nej, precis. Tack så mycket. Och det kan ju vara jättebra att veta. Ni ser ju hur Madeleine är klädd. Så att, om det är som så att någon vill haka på här så leta bara upp någon i röd overall och säg hej, jag vill vara med på introduktionen. Vad ska jag göra? Så kommer de att hjälpa er att hitta rätt. Tack. Några som också brukar vara här men inte är här idag, det är Linné-studenterna. Det är den studentorganisationen, stora studentorganisationen som man kan vara del av som Linné-student så för att få stöd och hjälp på olika sätt. Jag tror att de kommer informera på olika sätt så ni håller lite utkik så kommer ni att få träffa dem. Nu vill jag presentera Katarina som ska prata lite om det här med internationalisering. För det är som så att vissa, hur bra vi än har det här ute på Kalmar Nyckel, så kanske vissa av er är lite sugna på att faktiskt åka utomlands och studera en viss del av er utbildning. Ska du få den? Så, och så har du okay, den, och så får du gärna stå nära den. Okej, okay, och det är nästa. Okay. Det är den som är det som syns. Okej, okay, hej allihopa. Katarina Röndahl heter jag och jag jobbar som internationell koordinator här på Fakulteten för teknik. Och jag ska berätta lite om vilka möjligheter ni har som studenter, för ni har ju otroligt mycket möjligheter nu när ni studerar att få lite internationell erfarenhet. Varför är det då bra med internationalisering? Ja, utlandsstudier kan ju göra dig lite unik på arbetsmarknaden. Det ser bra ut i ett CV. Det blir något som skiljer ut. Och du får också språkkunskaper. Det är ju också bra att ha. Samtidigt som du reser så tjänar du högskolepoäng. Så du behöver inte förlora någonting under tiden du är iväg. Du får bättre självförtroende genom att lära dig överleva i en annan miljö. Personlig utveckling och internationell erfarenhet är ju idag viktigt inom alla områden. Du skapar också ett nätverk och nya vänner. Linnéuniversitetet har
över 700 partneruniversitet i hela världen i cirka 60 länder. Och möjlighet, detta gör att studenter och annan personal kan ha ett utbyte. Och varje år så åker ungefär 500 studenter utomlands genom oss. Det finns ju då lite olika alternativ. Man kan ju, som jag sa, åka på utbytesstudier då. Man kan göra praktik om det ingår i utbildningen till exempel. Man kan också göra det efteråt. Och om ni ska läsa en treårig utbildning så kan ni också åka utomlands för att samla material till er kandidatuppsats. Sen finns det också möjlighet här på hemmaplan, för vi har ju många internationella studenter också här som man kan träffa. Jag ska börja prata lite om utbytesstudier. Det betyder då att man under en eller två terminer åker till något av våra partneruniversitet. Vi är också med i ett antal konsortium där flera olika universitet är med, bland annat många universitet i USA. Så då kan man åka, även om inte vi har något direkt avtal med ett specifikt universitet, så kan man åka genom detta då. Poängen tillgodoräknas här vid LNU, så när ni får ett betyg och kommer tillbaka så kommer vi tillgodoräkna. Det kommer stå när jag läst vid det universitetet och det motsvarar då 30 HP här till exempel. Åker man inom Europa så kan man få ett Erasmus-stipendium. Och man får också CSN under tiden som man är iväg. Man kan också få ett extra medel från CSN för merkostnader. När man kan åka, det beror lite på vilket program man studerar. Kolla gärna med programansvarig. Vi har också gjort broschyrer för olika program där man kan se lite när det är mest lämpligt kanske. Man kan också åka efter studierna. Det man ska tänka på är att ansökan tar ganska lång tid, så man måste ansöka året innan, läsåret innan man ska åka. Så om man ska åka nästa höst eller nästa vår så är det nu i höst man ska söka, senast 15 november, om man ska åka utanför Europa. Så det är tre ansökningsomgångar på per år, så det är en som är utanför Europa som är redan då i 15 november nu. Sen är det en i januari, februari om man åker inom EU och sen kommer det vara en rest omgång om det finns några platser kvar i maj någon gång. En annan möjlighet är ju om man exempelvis har kanske praktik i sin utbildning att göra den utomlands. Då ansvarar man själv för att hitta en plats, men man kan gärna prata med våra samverkanskoordinatorer. De har ju mycket kontakter. Kanske har ni kontakt med något företag också som har utländska kontakter. Åker man då inom EU så kan man också få ett Erasmus-stipendium om man är borta minst 2 månader. Det finns också ett nätverk som heter Erasmus Intern som är en samlingsdatabas för praktikplatser på olika organisationer och företag inom hela Europa. Sidan hanteras av Erasmus Student Network som är en internationell ideell studentförening. Och det är en löpande ansökan när det gäller praktik, så det är inga deadlines där. Som jag sa så kan man ju också då, om man går en längre utbildning, skriva ett självständigt arbete utomlands och ta chansen att samla material till sitt arbete på ett unikt sätt. Man får hitta nya infallsvinklar och unika frågeställningar. De teorier och metoder man använder sig av prövas gentemot olika kulturer, synsätt och akademiska utmaningar. För att kunna skriva ditt självständiga arbete utomlands så behöver du inte ansöka om att söka vissa kurser då, utan då har man en handledare hemifrån. Men det som är viktigt då är ju att man förbereder sig i tid och pratar med sin programansvarig handledare om det liksom är möjligt att inom just ditt program att göra detta. Sen har man ju handledning hela tiden och man får ju liksom presentera sin uppsats på samma sätt som alla andra här och examineras här på LNU. Om man gör det här med att skriva uppsats utomlands om man går en treårig utbildning, för man måste ha minst 150 poäng för att kunna få ta del av detta. Då kan man, och om man vill göra det i något av de cirka 150 länder som finns med på OECDs lista över låg- och medelinkomstländer, då kan man söka ett MFS-stipendium som är ett SIDA-stipendium på 27 000. Man måste då vara iväg minst 8 veckor och man får gå en förberedelsekurs i Härnösand. Ansökan en eller flera gånger per år, ni får hålla koll på deadlines, men det söker man ju då sista året i trean då. Smiling Group står det här, det är några studenter som var iväg på en MFS.
till Gambia, och efter det så har de nu startat ett företag, och jag vet inte om ni har sett de här nötpåsarna med cashewnötter, vita påsar. Det är i alla fall de som ligger bakom det. De kommer hit förresten den 10 oktober kommer vi ha en internationell dag, så då kan ni lyssna mer på dem om ni är intresserade. Internationalisering på hemmaplan då? Ja, vi har ju många internationella studenter som är här. Man kan bli mentor för en utländsk student, och sen finns det också ett Erasmus Student Network Kalmar. Där kan man också gå med, man kan vara volontär och hjälpa till med olika saker där. Kontaktuppgifter då? Ja, vi på fakulteten för teknik, jag då, jobbar ju som internationell koordinator, och vi har ju hand om det akademiska då när det gäller kurserna, alltså tillsammans med programansvarig som godkänner då vilka kurser ni ska läsa. För innan ni får åka så får ni skriva en studieplan över de kurserna ni ska läsa som ska godkännas av programansvarig och av mig. Och det är det vi gör på fakulteten. Vi tillgodoräknar också era poäng, och vi kan ju tala om vilka avtal vi har inom just ditt ämne och inom vår fakultet. Sen är det International Office då. De jobbar för hela universitetet, och de har hand om allt det praktiska, ansökningsomgångar och kontakt med partner och allt det praktiska helt enkelt. Ni kan behöva visum och så vidare. Och de finns här, i Kalmar finns de på Falken. Och de har en e-postadress, outexchange@lnu.se, så ni kan mejla dem om ni har frågor eller om ni vill boka besök och så. De har också en Facebook-grupp. Och om ni vill läsa mer om detta så hittar ni allt som jag har sagt på LNU-webben under utbildning, under studierna internationella möjligheter. Ni kan ju också bara söka på LNU-webben internationella möjligheter, så kommer ni nog till den sidan där. Där finns också, när det är en öppen ansökan om utbytesstudier, så kommer den ligga där, och partnerlistan också, så ni vet vilka universitet man kan söka till i den omgången. På fakulteten har vi också en egen sida, den kommer man också till från den här eller nu webben, så finns det också länk till fakulteterna. Där har vi en My Moodle-sida där vi har lite mer information om det här med learning agreement och sådana saker. Som jag sa innan så är det en internationell dag, 11 oktober är det, förlåt jag sa 10, va? 10 i Växjö, 11 i Kalmar. Och då kommer det bli aktiviteter hela dagen. Det kan ni också hitta mer om på vår webb när de har lagt upp programmet där. Så det tycker jag ni ska gå och lyssna på. Ja. Det var allt jag hade. Tack så mycket. Tack. Och då ska jag också, ni får så himla mycket datum nu hela tiden. Men jag ska också göra lite reklam för en internationaliseringsgrej. Som jag var med på förra året. Och det är någonting som heter International Web Design Week eller någonting liknande. På ett universitet i Frankrike, i Annecy. Där åkte vi förra året, tror jag, 12-15 studenter från både Kalmar och Växjö, och jag och några andra lärare åkte ner till det här universitetet, så var vi där en vecka och avslutade med lite skidåkning och annat skoj. Och det kommer återigen i år, och det kommer att vara i början på januari. Vi kommer att lägga ut ansökningar till det här, så ni får ansöka om det. Oavsett om ni läser på distans eller campus så går det jättebra att åka med. Jag träffade flera distansstudenter där för första gången, vilket också var jättekul. Jättespännande vecka, så jag rekommenderar absolut att ni söker om ni är lite sugna på att komma iväg en vecka och göra någonting annat än de studierna ni har här. Sebastian som är sexmästare i Spik var en av dem som åkte med förra året, så har ni på campus frågor så kan ni alltid kontakta Sebastian så vet han vad man gjorde. Då så ska vi se. Nu har vi dratt över tiden. Men vi skiljer på att vi hade lite strul i början. Vi bara trycker in massa information i er nu. Och som sagt, det viktiga är att ni också får en bild av vad finns det för resurser att tillgå. Och att ni ser att det finns jättemycket hjälp att få, om det så är internationalisering, studenthälsa eller studievägledning. Vet ni inte exakt vem ni ska kontakta, kontakta Katrin så kan hon skicka er vidare, eller kontakta respektive programansvarig så skickar vi er vidare. Så att, var inte rädda för att ta kontakt. Det avslutar det här välkomnandet här.
Nu kommer vi att dela upp oss i lite mindre grupper. Vi kommer som sagt att köra en liten kort rundvandring här. Och efter den här rundvandringen, nu kommer nog Johan att få modifiera sin tid lite, men eftersom ni skulle börjat för 2 minuter sedan. Men ni, jag ska i alla fall släppa iväg er först och främst då är min tanke. Så om ni som läser mjukvaruteknik, här är det ju bara en campusutbildning då, mjukvaruteknik, högskoleingenjör, om ni gör som så att ni hakar på Johan ut härifrån nu, så kommer han att visa er till rätta.